Eucharistopara på Likiri, brother. Jag vill också tacka hela teamet av kollegor, rapportören, kommissionen och såklart också ordförandeskapet som tyvärr lyser med sin frånvaro här idag. Vi har alla arbetat väldigt fint och konstruktivt under gångna år. Ibland har det varit hårda, ibland tuffa diskussioner mellan oss. Men nu är vi i mål och jag tycker att vi alla ska vara glada över det som har skett. Och utmaningen blir nu att stärka samarbetet, att utbyta erfarenheter och bästa exempel mellan medlemsländerna och de olika rättsvårdande myndigheterna runt om i vår union. Naturligtvis så beklagar jag det som vi som liberaler hade som en ledstjärna, nämligen att slå samman CEPOL med Europol. Det hade inneburit positiva synergier, det hade sparat många, många pengar för våra skattebetalare runt om i EU. Men nu fick vi inte det och vi får inse att det var en majoritet som såg annorlunda ut. Det som är särskilt positivt här då, det är då att CEPOL numera har i sina arbetsbeskrivningar och förutsättningar att stärka respekten för de grundläggande mänskliga fri- och rättigheterna och att ägna sig åt gränsöverskridande brottsbekämpande samarbete på ett annat och mer uppdaterat sätt. För som vi vet så känner brottslingarna inte av några gränser mellan länderna och då är det ju väldigt, väldigt tokigt att inte våra rättsvårdande myndigheter ska kunna jobba åtminstone lika effektivt gränsöverskridande som de kriminella gäng som de är satta att bekämpa. Så nu finns det förutsättningar. Jag tycker vi lägger bakom oss historien och inser att vi har allt att vinna på att ännu mer arbeta tillsammans. Så än en gång tackar jag alla berörda för ett fint samarbete.